Den officiella svenska värdegrunden om allas lika värde. Den är lika vacker som meningslös. Värde är som regel subjektivt. I ett skarpt läge skulle knappast någon tillmäta till exempel massmördaren Breivik samma värde som sin lilla rara mormor. Värde är dessutom svårt att observera eller mäta. I praktisk verklighet är lika värde mest en banal till intet förpliktigande kliché. Lika rättigheter är däremot något som är observerbart, mätbart och möjligt att praktiskt upprätthålla med rättsstatens medel. Plus att det är en av den demokratiska rättsstatens grundläggande principer. Allas likhet inför lagen och lika rätt inför det offentliga. Det är när principen om allas lika rättigheter bryts som porten öppnas för övergrepp mot individer och grupper av människor. Historien, den ger otaliga mörka exempel. Lika rättigheter implicerar dessutom i en modern västerländsk rättstradition rätten till självbestämmande, till kroppslig autonomi samt till det statliga våldsmonopolets skydd vad gäller säkerhet och egendom. Det är detta som skiljer oss från diktaturer, teokratier, klansamhällen och andra system där individen reduceras till en del av ett kollektiv och ett verktyg för andras syften. Till skillnad från religioner och ideologiska projekt är principen om lika rättigheter inte född ur någon utopisk vision utan ur praktiska erfarenheter och tusentals år av trial and error. De grundläggande mänskliga rättigheterna är alltså resultatet av en evolutionär process snarare än en eller annan fix idé. Våra grundläggande, naturliga rättigheter är den minsta gemensamma nämnare som utkristalliserats för fredlig, civiliserad, mänsklig samexistens. De utgör, när de tillämpas, grunden för människans förmåga att lösa konflikter utan våld, vilket är vad som skiljer oss från djuren. Våra grundläggande rättigheter bygger på respekt för själva livet och individen som dess yttersta uttryck. De är grunder för en enskildes frihet att göra sina egna livsval och fatta sina egna beslut i en mångfald av skiftande förutsättningar och önskemål. Ett rättighetsbaserat förhållningssätt skapar dessutom de bästa förutsättningarna för respekt människor emellan. Det implicerar att individen ska behandlas med värdighet. Ett rättighetsbaserat samhälle är den mylla ur vilken rimliga sociala normer växer fram, vilka i sin tur är en förutsättning för tillit människor emellan. Detta är grunden för ett normsystem som premierar att människor handlar rimligt förutsägbart och i en anda av samarbete. Konsekvent tillämpad är detta en väldigt stark princip som främjar ordning, samarbete och ansvar. En princip som skapar ett drägligt samhälle även för den som inte besitter ett stort våldskapital. Slutligen, med risk för att upprepa mig. Människor ska ha så stor frihet som möjligt. Gränsen för denna frihet går där man inkräktar på någon annans frihet, säkerhet eller egendom. Plus att alla ska vara lika inför lagen och ha lika rättigheter inför det offentliga.